har du fått en körning hit någon gång? Nej, det har jag inte fått. Här är det öppet. Kom. Men ofta när man har kört här förbi har de berättat om detta. Ja. Vi säger så här, Bo. Du har rätt. Åh, här har vi då. Kåt, bipar, 40 år söker, par tjej transa för snabba knull. Det roligaste med det här är det ej gamla gubbar. Så det funkar inte för dig, Bo. Titta här nu här. Egil och Bo. Bo får gå fram här. Vad är det här, tror vi? Jo, det här är ett så kallat glory hole, som enligt Wikipedia är följande. En engelskspråkig term för ett hål i en vägg mellan två rum där en man står på ena sidan med sin penis genom hålet i syfte att ha sex med en person på andra sidan väggen. Om personen på andra sidan är intresserad av detta sker någon form av sexakt. Vanligtvis oralsex, men det är även möjligt med analt eller vaginalt sex. Allt detta sker under anonyma former, vilket avses bidra till en del av spänningen. Det här är ju ett klassiskt glory hole. Det är ju det här. Ja. Man har en annan bild av glory hole som alltså mer toabås kanske. Men det här är liksom svensk laggård. Det är lite för mycket så här falurött. Det är lite moraklocka över alltihopa. Det är lite Benny Anderssons orkester. Fast det är det ju inte. Ghost glory hole. Ja. Glory hole, ja. Vad säger du om allt det här, Egil? Jag är mållös. Men det här stället som du tipsade om. Är dörren låst, stoppa in kukhöjd. Ja, tanken är väldigt enkel. Alltså man stoppar in, är den i kukhöjd för dig? Gå in här. Så. Ja, jag kan inte stoppa in. Så. Och så ställer du det här. Kan man se din mun här igenom? Fy fan, vad jävla barnsligt. Nu går vi in här. Kom. Vad fan, Bo! Kom nu, Bo. Vi måste gå in och titta här. Är du inte nyfiken? Vänta, bara en sak till. Finns det till? Man kan alltså köra en slags parallell glory här. Parallell? Parallell glory. Kom nu, Bo! Och Egil! Det känns som att jag går på ett minfält. Jag vill liksom inte vidröra någonting. Ja, det är ju gammal spilta här. Jag vet inte vilka fantasier... Man kanske kan få tidelag också. En gris som suger av en. Ja, det är ju halm här, liksom. Du känner inte till något tidelag istället, Bo? Nej, det har jag inte. Det ska finnas i Danmark, säger de, på riktigt. Ja, men det har jag aldrig hört talas om. Nej. Här har vi också det enda företaget som har gått in och produktplacerat här i Mums. Det var värt att använda pengar. Då skulle ju nästa stoppplats för den här serien skulle ju kunna vara att vi pratar med mannen som är ansvarig för produktplacering på Mums Mums. Alltså vi söker upp någon slags marknadschef. Ja, vad det nu är. Och så träffar vi honom. Kan vi säga varför vi har kommit att tänka på honom? Nej, det kan vi diskutera. Ja, okej. Okay. Bo? Ja. Tack för att du kommer med alla dessa lokala tips. Ja, du borde bli lokalguide här ju. Ja. Bos perversa resa. Egil, tack som tusan för att du ryckte in igår när det krisade. Det var väldigt snällt. Det var en trevlig, tycker du? Ja. Jag får väl säga det. Ja, det får du väl säga. Ja, jag får säga det. Vi har haft jätteroligt. Ja, det var roligt. Vi stannar kvar här. Vi stannar inte i Sverige med det här. Ni får ha det bra. Ja, ta hand om er. Hej då. Hej då, tack så mycket. Så den här är ju... Men du får ju berätta vad vi ska göra. Ja, mycket enkelt. Du ska ställa dig på knä där inne. Och jag ställer mig på knä här. Ja. Sen kommer jag då med handen för att kunna... Kan man säga, illustrera hur det brukar se ut här. Men alla vet det redan. Så gör jag så. Så kommer jag föra in den här i din mun. Och sen ska jag på något mirakulöst sätt, för att det här ska bli en rolig bild också. Så kommer jag då försöka fånga den med munnen själv. Så att vi då båda står med en liksom korv, ände i varsin mun. Så att och vidrör korven som vi ska ta in i munnen, någon av väggarna, då är det abort. Då dör man bakåt. För om det inte vidrör, då är det inte vidrigt. Vi testar den här ute. Du fattar ju. Vilken deep throat var det? Ja, vi sa det. Ja, för kolla igen vilken deep throat jag har. Det är otroligt. Det är bra jobbat av mig, eller hur? Bra jobbat. Ja, det är en kanonbra dag på jobbet. Kom, nu kör vi. Ja. Är alla klara? Touchat, äckligt. Ja. Så där ja!